Idag har vi varit på en resa tillsammans med Dalslands fornminnes- och hembygdsförbund. Vi har lagt upp det som en liten minikurs om Dalslands historia. Och där nyanlända då får åka med och se olika platser i vårt landskap här. It looks here in Dalsland, it's amazing nature. Yeah. I like it. I hope for future that I'll find a work here and to continue on this land, this part of Sweden. I hope so. Mitt projekt det grundar sig egentligen då i landsbygdsutveckling. Vi hoppas ju förstås att många nyanlända ska välja att bo kvar i Brålanda, i Mellerud och i våra övriga Dalslandskommuner. Att de ska kunna göra det då och kunna försörja sig själva. De ska ha en bra språkförståelse, rik fritid, delaktighet i samhället. Och jag tror att genom ett sånt här projekt då, där man tar med dem ut och visar lite mer runt omkring de orter där de faktiskt bor. Det kommer mer i ett sammanhang. Man får lära sig lite historia. Man ser andra platser. Och man, ja, förhoppningsvis blir man nöjd med det man får se och tycker att det här är ett bra ställe att vara på. Mellan 1880 och 1920 då flyttade alltså 50 000 dalslänningar till USA. Och det är lika många som bor i landskapet idag. Och vi är ju uppväxta med alla berättelser om hur det var att vara invandrare i USA. We get very very great time with our friends and with all the staff here who make the chance for coming and for enjoy all the things here. Ja, syftet är att välkomna nyanlända med dalsländskt kulturarv. Also we have a walk, very very interesting walk here in there. We have very fantastic time in walking and it was great. It comes to my memory how we were being dealt before, either in United Arab Emirates or in Syria. Frankly, for the previous part of my life, it was not like this. Here we start to live in peace. For sure, the standard life here, it's amazing. It's a dream for everybody, I think. For Syrian, it's more than a dream. Humanity like this, I did not see ever before. And it's the truth. Yeah, this is what happened to me personally. Yeah. I got the chance to bring my family recently. And they are here and we start our life before a few months. We start to learn Swedish language. And things is going on very well. Yeah, we hope for future that we will start to achieve our dream to live in peace and to get the feeling that we are practicing our rights as a human being.